Enligt mina beräkningar och kalkyler så ska vi ner neråt under jord, nästintill under jord. Jag känner mig så stolt, hörni. Jag är en riktigt stolt gymme idag. Idag ska vi göra den fantastiska öppningen av Epona. Uttalar det så? Epona. Ja. Ja, ett tag så trodde jag att det hette Eponia. Men det heter väl Epona. Epona. Det låter inte bra i munnen. Men vilket fall. Jag ska äntligen öppna upp det. Och vi ska se, jag vet inte. Jag fick en kopp te där med mig. Vi ska se, vi ska hitta den här rackarns kompassen. Vi har hittat den. Däremot så dyker den upp på kartan. Vi ska se här. Så, nu ska vi se. Nu kommer vi, när man startar om spelet så, som jag gjorde, så blir det så att kompassen försvinner. Nu är det dags. Gud, vilket ljud det här var. Är det i? Ja, det verkar vara i spelet. What? Okej, det låter som typ när jag är någon maskin. Vi går efter kompassen. Vi ska ju rida efter kompassen helt och hållet. Oh, nice. Okej, vi försöker en gång till upp här. Nu försvann det här konstiga ljudet. Vad var det för någonting ens? Verkar som att första stenen vi letar efter är här uppe. Vi får se då. Här kanske. Tror ni vi ska fortsätta upp här? Det här är verkligen den hemliga vägen till. Vi kanske ska upp här. Det här är verkligen. Oh, det var första stenen! Det här är verkligen den hemliga vägen till Epona. Och då ska vi se. Vi ska lägga. Oj, den där ska vi inte använda. Vi ska ta i. Och så lägger vi på kompassen på stenen. Får vi se vad nästa sten är. Vart vi ska. Jag antar att vi ska genom skogen som är här framför oss. Okej. Alltså jag har längtat så länge och försökt gjort så mycket uppdrag för att kunna få komma äntligen till Epona. Och jag har ingen aning hur det ser ut. Jag har inte sett det på typ videos typ alls. Ogyllene kompass, Goldspurts väktare, befaller dig att visa riktningen till den hemliga stigen. Jag hoppas på att kompassen visar rätt då. Nu är det där skumma ljudet igen. Jag antar att... Ska vi hit då, tror ni? Eller ska vi ner? Vi får se, vi rider genom busk och snår här. Får vi se om vi ramlar ner någonstans eller inte. Ska vi genom... mystiskt, det är väldigt mystiskt. Jag tror vi rider ner för den här vägen. Så får vi se vad kompassen säger att vi ska. Vi ska säkert ner här. Okej, vill kompassen att vi ska rida in här kanske? Här kan vi inte komma vidare. Vi fortsätter en bit till. In här kanske. Ja, kanske. Vi kommer igenom här. Det här känns som att det är rätt väg. Och där har vi nästa sten. Perfekt. Okej. Titta, man ser cirkustältet där borta. Okej, vad kommer hända näst? Jag tycker det är lite läskigt det där ljudet som jag hör i mina lurar från kompassen typ. Okej, nu säger vi den magiska trollformen en gång till så får vi se vad nästa kompass riktar åt. Okej, vi ska helt åt fel håll. Kan vi komma runt här tror ni? Vi får se om vi kommer förbi här. Ja då, vi kommer ner här. Perfekt på stigen. Det känns som att Epona ligger väldigt åt fel håll just nu, men... ja, vi får väl se. Enligt mina beräkningar och kalkyler så ska vi ner
neråt, under jord, nästintill under jord. Jag tror att vi ska ner här, nämligen, och kolla efter nästa sten. Ja, enligt mina kalkyler så borde det vara rätt, även fast det här känns väldigt malplacerat och... Nej då, vi hade rätt. Ytterligare ett rätt. Och vi placerar ytterligare en kompass till. Det låter verkligen som att det är ett flygplan som är över oss eller någonting. Det här konstiga ljudet. Jag tror att vi hittar rätt väg. Vi är på raka spåret nästan. Jag undrar om jag kanske har en liten aning vart vi ska någonstans. Jag har en liten aning redan. Okej, kompassen visar rakt fram fortfarande. Oh, nu svänger den av. Den svängde av. Jag undrar om vi ska hitåt. Vi har kommit till nästa sten. Grymt jobbat! Alltså en stor high five. Tycker jag att vi ska ha. Och nu kör vi. Vi tar och letar efter nästa sten då. Får vi se vad... vi ska rida åt för håll då. Okej. Okay. Är det upp här mot de här? Alltså jag tror jag vet vart vi ska. Jag tror faktiskt jag vet det. Vi får väl se om det är den... Jag tänker att vi ska genom en grind. Nämligen. En järngrind. Jag vet inte. Men vi får se om jag har rätt eller inte. Här har vi en till sten i alla fall. Jag tror jag hajar. Det är kanske här någonstans. Vi ska i alla fall rida tillbaka till Herman. Och snacka lite med honom om det här upptäckten vi har gjort. Herman! Jag har hittat det! Vi har hittat det! Vägen till Epona. Ja, jag har hittat den hemliga stigen. Nu drar vi tycker jag. Jag tror vi börjar närma oss hörni. Det är bara runt kröken här. Så är vi snart på stigen mot Eponia. Här har vi porten, alltså jag förstår inte riktigt. Porten ser väldigt stängd ut, men det kanske finns någon hemlig väg. Jag har ingen aning. Ja, den hemliga stigen börjar här. Mystiskt listigt gömd måste jag säga. Mm. Då börjar vi äventyret mot Eponia. Nu säger jag Eponia igen. Epona heter det ju. Okej, det här blir intressant. Ska vi verkligen? Jag antar att vi ska typ klicka när vi är här. Okej, okay, vi förvandlades liksom in i berget typ. Det här var spännande och det är väldigt dimmigt. Oh, okej, okay, vi ska vara beredda på lite fällor. Jag ser det. Det är typ när de här stenarna står här känns det som att det kanske kan dyka upp någonting. Ja, vi får väl se. Ta inte ut någonting i förskott. Så. Vi tar det försiktigt tycker jag. Åh, fälla stanna. Jaha. Tror ni att det är säkert nu? Det känns som att det borde vara säkert. Oh, det där var nära ögat, hörru. Verkligen. Okej, vi rider upp här så får vi se vad som nästa steg är då. Vi ska väl igenom det här berget. Jag trodde vi skulle till, jag tror västra eller östra järngrinden. Det här känns som att det är någonstans vi ska hoppa här igen. Ja, lite topp blev det. Okej, okay. Det var nära ögat det där. Det var väldigt nära ögat. Vi klarade oss precis. Ja, jag trodde också vår sista stund var kommen, Herman. Jag ser hus. Jag ser hus av något slag. GED, vad gör de här? Så det här är Eponia. Wow, jag gillar det. Vi rider ner lite längre ner mot stan.
Jag vet inte om det var mer stan där. Vilken utsikt. Vi rider ner här och kollar. Det verkar rätt så... Vad ska jag säga? Lite halvödsligt. Och titta, där ser man ju ändå Jarlheim. Vad mycket grönska det var här ändå, tycker jag. Det här ska bli jättespännande för att upptäcka Epona med er. Och jag tycker att det kommer bli jättekul att få undersöka själva stället överhuvudtaget. Ni får ha det så himla bra, så syns vi i en video framöver. Hej då på er!